Hej vänner, välkommen till min kanal. Vi är här med en helt ny video om Yağmur Yüksel och Barış Baktaş och Yağmur Yüksel. Channel 7, ett av de ledande namnen i Turkiet, fortsätter att fascinera sina fans med sina lysande stjärnor Yağmur Yüksel, Barış Baktaş aktier och privata liv. Parets kärleksfulla relationer på sociala medier, spännande och hisnande andelar var återigen på dagordningen. Skådespelerskan Yağmur Yüksel gjorde en mycket irriterande fred med de uppriktiga aktierna med sina skillnader, medan han förberedde sig för sitt nya projekt. Regnet är stigande avundsjuk. Barış Baktaş gjorde sig mer uttalad med spelarens reaktioner på sina andelar. Barış Baktaş, som beslutade att skilja sig för Yağmur Yüksel, var på dagordningen med sina uttalanden om framtiden. Det faktum att Yağmur Yüksel inte svarar på denna kärlek har nu fått spekulationer att dela intima bilder med sin partner. Skådespelerskan Barış Baktaş föredrar att vara tyst ännu, men med sina handlingar och kommentarer lyckades hon föra de sociala medierna till botten. Skådespelerskan Yağmur Yüksel och Barış Baktaş, jag kommer att fortsätta berätta om specialaktier från de uppriktiga bilderna av stenen.